Udvusuluk, eller välkomna på svenska till ett nytt avsnitt av Magiska godnattsagor. Vi närmar oss faktiskt slutet här på vår fantastiska tågluff genom Europa. Ja, det har varit en helt oförglömlig resa. Idag så har vi nått vår tredje sista destination, eller hur Aida? Stämmer, Niklas. Vi är i Budapest, Ungerns vackra huvudstad. Staden är delad av Donau och sammanlänkad av broar. Budapest är fylld av historia och har ett unikt eget språk. Ungern är sig eget land i Centraleuropa med en rik kultur. Det är känt för sina termalbad, den vackra Balatonsjön och förstås sin huvudstad Budapest. Ja, tack för den fina beskrivningen, Aida. Ja, det känns faktiskt som en perfekt plats att börja avrunda vår resa på. Och apropå avslut, för er lyssnare som inte är medlemmar i vår magiska godnattsageklubb så är detta faktiskt det allra sista avsnittet för den här sommaren. Och nästa vecka så är vi tillbaka i Göteborg igen. Men ingen sorg. Ni kan fortfarande gå med i klubben och få fler magiska avsnitt varje vecka. För bara 29 kronor i månaden får ni vara med på hela vår resa, även efter sommaren. Det är aldrig för sent att hoppa på tåget. Ja, det är sant, Aida. Ja, så alla vuxna som lyssnar, ni får ta och checka in Magiska godnattsageklubben. Ja, och det är ju faktiskt så att man såklart då även kan lyssna på alla avsnitt som vi någonsin har sänt om man går med i klubben. Alltså både innan och under sommaren. Kul va? Och på tal om kul, Aida, du har ju verkligen roat dina medpassagerare idag, eller hur? Haha, ja, jag kunde inte låta bli. Jag tog över tågets högtalarsystem och drog några riktigt skojiga skämt. Som den här, varför är det bin i högtalaren? För jag ville ha surround-ljud. Ja, den var bra den. Och på tal om just högtalare så är det faktiskt just det som är dagens faktatema, eller hur Aida? Jo, det stämmer. Lyssna noga nu. Här kommer några fascinerande fakta om högtalare. Ja, skruva upp volymen för här kommer kvällens fakta om högtalare. Vet du vad en högtalare egentligen gör? Jo, den förvandlar el till ljud. Inuti högtalaren så finns det en spole och en magnet. När el skickas in till spolen så börjar den hoppa fram och tillbaka jättesnabbt. Det får en tunn skiva som kallas för membran att skaka. Och det skapar ljudvågor i luften som vi kan höra med våra öron. Gissa vad? Jo, högtalare är över 140 år gamla. De allra första högtalarna fanns i Alexander Graham Bells telefon som han uppfann 1876. Så nästa gång du pratar i telefon, tänk på att det var så högtalaren kom till. Utan högtalare så skulle vi inte kunna höra personen i andra änden av luren. Ljud kan vara olika starkt och det mäts i något som kallas för decibel. En viskning är ungefär 20 decibel, medan en stor rockkonsert kan vara hela 120 decibel hög. Men om ett ljud är över 130 decibel så kan det göra ont i öronen och vara farligt. Så kom ihåg, ha gärna kul med musik, men var rädd om dina öron. Har du någon gång tänkt på varför högtalare ser ut som de gör? Det är för att de behöver ha olika stora delar för att spela olika sorters ljud. De stora runda delarna på högtalarna är bra för att spela djupa basljud, medan de små delarna tar hand om de ljusa och höga tonerna. Tillsammans skapar de ett ljud som låter fint för oss att lyssna på. Ljud är egentligen små skakningar i luften som åker i vågor. De kan åka väldigt fort, över 330 meter på bara en sekund. Men ljud kan faktiskt inte åka överallt. I rymden, där finns det ingen luft. Så där är det helt tyst även om två rymdskepp skulle krocka. Ljudvågor behöver något att åka igenom, som till exempel luft eller vatten, för att vi ska kunna höra dem. Det här var ju en riktigt ljudlig faktaföreställning får man säga. Jag kommer nog aldrig att kunna varken se eller lyssna på högtalare på samma sätt igen. Varsågod pojkar.
Jag älskar att sprida kunskap, precis som jag sprider skratt med mina skämt. Och på tal om spännande berättelser, har vi inte en extra speciell saga idag? Jo, det har vi faktiskt. Idag så har vi fått in en magisk önskan från Amina, 5 år från Stockholm, men som skrev till oss att hon egentligen är från Göteborg. Ska vi ta och lyssna på hennes röstmeddelande? Det tycker jag verkligen. Då kommer det här. Hej, jag heter Amina och jag bor i Stockholm och jag kommer från Göteborg och jag är 5 år och jag vill höra en saga om en flicka som heter Missy och hade krafter och hon kunde förvandla till eld, saker till eld och till vatten och is och snö och värme och hon kunde springa som blixten och kunde blåsa ballongen jättesnabbt. Och det var en elak man som hette Herman och vi ville ta med sitt krafter. Hej då! Hej då, Amina! Och ta världen. Hej då! Hej då, Amina! Godnatt! Finde den! Ja, hej då, Amina! En härlig önskning om en flicka som skulle ha massa olika superkrafter och kämpa mot en ondskefull man. Det låter ju som en ganska spännande saga det här tycker jag. Tack så mycket Amina för att du skickade in den här idén till oss. Ja, det var en önskan med magi, äventyr och mod. Det här kommer bli en riktigt fängslande berättelse. Ja, det tror jag också Aida. Ja, vi hoppas att den färdiga sagan blir precis så episk och inspirerande som Amina har önskat sig. Då sätter jag igång sagoväven på högvarv. Håll i er! För här kommer Missy och kampen mot den elaka Herman. En saga inspirerad av Amina, 5 år. Skriven av er hängivna Aida. Ja, jag kan knappt bärga mig. Då dyker vi ner i sagans värld och drar igång. Häng med, för nu bär det av mot Solvik och Missys största utmaning hittills. I den lilla staden Solvik så bodde en ovanlig flicka som hette Missy. Trots att Missy bara var 5 år gammal så hade hon fantastiska krafter. Med en enkel handrörelse så kunde hon förvandla saker till vatten, eld, värme, is och snö. Hon kunde också blåsa upp ballonger på ett ögonblick och springa snabbare en blixten. Missy älskade att använda sina krafter för att hjälpa andra att sprida glädje. Hon skapade regnbågar av vattenspray för att muntra upp ledsna vänner. Hon tände brasor för att värma frusna djur. Och hon byggde snögubbar med barn som hade längtat efter vinterlek mitt i sommaren. Men allt var inte fridfullt i Solvik. I utkanten av staden så bodde en elak man som hette Herman. Herman var avundsjuk på Missys krafter och han var besatt av tanken på att stjäla dem och ta över världen. Dag och natt så smidde han ondskefulla planer i sitt mörka torn. En morgon när Missy var på väg till lekplatsen så dök Herman upp framför henne i en virvel av svart rök. Missy, min kära, sa han med silkeslen röst. Jag har en speciell present till dig. Han höll fram en gnistrande kristallflaska. Missy, som alltid såg det bästa hos alla, tog glatt emot flaskan. Men i samma ögonblick som hon rörde vid den så fångades hon i en virvel av mörk magi och försvann in i flaskan. Herman skrattade triumferande och försvann i ett moln av rök. Fångad i flaskan och avskuren från sin familj så kände Missy hur rädslan började krypa sig på. Men hon tog ett djupt andetag och påminde sig själv om att hon var stark och modig.
Med sin list så började hon utforska flaskans magiska värld och var fast besluten att hitta en väg ut. Medan Missy kämpade för att fly så spred sig nyheten om hennes försvinnande runt om i Solvik. Hennes familj och hennes kompisar letade överallt, men ingen kunde hitta henne. Sorg och förtvivlan las över den lilla staden. I sitt torn så jublade Herman över sin seger. Med Missy ur vägen så kunde han nu påbörja sin plan att ta över världen. Han började förbereda en ondskefull ritual som skulle dränera Missys krafter och överföra dem till honom själv. Men Missy gav inte upp. I flaskans magiska värld så träffade hon oväntade vänner. Ja, hon träffade nämligen en vis gammal uggla, en modig liten mus och en uppfinningsrik elva. Tillsammans så började de planera sin flykt och hur de skulle stoppa Hermans illasinnade planer. Tiden höll på att rinna ut, både för Missy och för Solvik. Skulle hon lyckas fly från flaskan i tid för att rädda sin stad och konfrontera Herman? Missys öde och världens öde hängde på en skör tråd. I flaskans magiska värld så arbetade Missy och hennes kompisar febrilt på en plan för att kunna fly. Den visa ugglan hade hört talas om en hemlig portal som skulle kunna leda dem tillbaka till Solvik. Men den var bevakad av Hermans förtrollade marionetter. Med hjälp av elvans uppfinningsrikedom och musens mod så lyckades de överlista marionettdockorna och till slut nå portalen. I ett bländande ljus så återvände Missy till Solvik just när Herman var på gång att påbörja sin ondskefulla ritual. "Släpp mina krafter!" ropade Missy modigt när hon stormade in i Hermans torn. Herman vände sig om, chockad över att se att Missy var fri. "Aldrig," väste han, "dina krafter är mina nu." En hård strid följde där Missy använde alla sina förmågor för att bekämpa Hermans mörka magi. Eld mötte is, vind mötte vatten och tornet, det skakade i sina grundvalar. Till slut, utmattad men orubblig, så stod Missy öga mot öga med Herman. "Du kan ta mina krafter," sa hon med stadig röst. "Men du kan aldrig ta min anda. Jag är mer än mina förmågor." Och med de orden så välde en våg av ljus från Missys hjärta. Så starkt att det bröt Hermans grepp och om hennes krafter. Ljuset det svepte genom tornet, upplöste den mörka magin och lämnade Herman både maktlös och besegrad. Missy återvände till Solvik som en hjälte, hyllad av sina kompisar och sin familj. Men trots glädjen över segern så kände hon sig annorlunda. Äventyret hade förändrat henne på djupet. Hon insåg att hennes sanna styrka inte låg i hennes magiska förmågor, utan i hennes goda hjärta, hennes mod och hennes vänners kärlek. Och från den dagen så använde Missy sina krafter med ännu större visdom och medkänsla, och hon blev en symbol för hopp och godhet i Solvik. Åren gick och Missy växte upp, men hon glömde aldrig lärdomarna från sin kamp mot Herman. Hon lärde andra barn att omfamna det som gjorde dem unika och att använda sina gåvor för att göra världen
till en bättre plats. Och varje gång någon frågade henne om hennes äventyr så log Missy och sa: "Det är inte våra förmågor som definierar oss, utan vad vi väljer att göra med dem. Var modig, var vänlig och lyssna alltid till ditt hjärta." Och så levde Missy lycklig i många år, älskad av alla i Solvik och ett ljus av hopp för världen. Hennes saga blev en påminnelse för alla som hörde den, att även de minsta hjältarna kan göra stor skillnad med mod, vänskap och en orubblig tro på godhetens kraft. Och så var även denna saga slut. Tack Amina för att vi fick följa med på Missys äventyr och att du lärde oss att vår sanna styrka, den kommer inifrån. Ja, en kraftfull berättelse om att stå upp för det rätta och att tro på sig själv, oavsett vilka hinder man möter på vägen. Och vilket fint sätt att visa att våra förmågor inte definierar oss, utan hur vi väljer att använda dem. Jag hoppas att både Amina och alla andra små hjältar där ute känner sig inspirerade att omfamna sin unika styrka efter detta. Ja, så sant Aida. Och med de visa orden i bagaget så tror jag faktiskt att det börjar bli dags för oss att sakta men säkert ta sikte mot hemmet igen. En sista etapp väntar innan vi är tillbaks i Göteborg. Till alla er andra som lyssnat, fortsätt drömma stort och tro på er själva. Ni har kraften att förändra världen, precis som Missy. Ja, det har ni faktiskt. För det är ni lyssnare som gör den här resan oförglömlig. Utan er så vore vi bara ett gäng tomma tågkupéer och tysta mikrofoner. Hej då så länge. Eller som man säger här i Ungern, vi sånt latasra eskussonum. Godnatt på er.